Ja, tjena, nu är jag här med Jarmo Majella. Du är svensk mästare i brottning. När var det? 70 på 70-talet. Okej. Okay. Jag brukar ju laga min bil hos Jarmo. Kan du inte berätta hur en typisk träningsdag såg ut? För mig? Ja. Ja, då sprang jag till jobbet 14 kilometer. Så sprang jag hem. Så får jag träna fotboll på extra träning 1,5 timmar. Och sen får jag hem igen, hämtade lite frukt och sprang till sporthallen, tränade brottning 2 timmar. Så sprang jag hem. Så jag sprang totalt, vad blir det, 26, ja, 3 mil om dagen. 3 mil om dagen? Plus 4 timmars träning. 4 timmars brottningsträning? Mm. Alltså fotboll 1,5-2 timmar och så 2 timmar brottning. Och vad var du tog halvmaran på? Bästa tiden? 1,21. 1,21. Men inte idag. Nej, nu är det väl 1,29 kanske. Nu är det knappt om en runda.